Jag är Hanna Lindblad, kommer ifrån Motala och har jobbat som musikalartist ända sedan 2000 i alla möjliga produktioner. Men nu äntligen så ska jag vara med i den här fantastiska tävlingen som jag ser fram emot. Min låt är en ganska tung klubblåt som jag gick igång på stenhårt första gången jag hörde den. Och mitt första intryck var att jag ville dansa till den. Och det var ett bra tecken, för jag älskar att dansa. Så att den är ganska en cool låt. Ja, jag ska ta hjälp av mina favoritkollegor eller koreografer så att det blir det bästa. Jag ska vinna Melodifestivalen 2010 genom att vara mig själv och genom att framföra ett nummer som ingen har sett tidigare. Och gör dem en låt som kommer sticka ut och har stor chans i Eurovision contest. Min favorit Melodifestival låt måste nog vara Fångad av en stormvind, fast för dig ingenting kan hindra mig när det blåser i mitt hjärta. Och sen med lite steg till, lite så 80-tals kickball change och sånt.